2314, eh, matte 2b, matte 2bc och matte 2a, 2414. Eh, en funktion har nollställena x är lika med minus 3 eller negativ 3 och x är lika med 1 eller positivt ett. Vilken är symmetrilinjen? Eh, det finns två sätt att, säga, eh, att göra det här. Eh, ett sätt är att ni ska visa i tallinjen till exempel så är det så här, jag har ju Jebra. Så om jag prickar den då, x är negativt 3 så har jag där. där. Alltså noll ställer jag hela tiden på x-axeln. y är lika med betyder det. Och sen här är det andra punkten. Och i mitten den, mittemellan dessa, som är just nu är det här. Den här. x är lika med, x är lika 1. Så ser... nej, eh, förlåt, det ska vara negativt 1. Eh, jag måste det nog ta bort kontrollsidan. X är lika med negativt 1 det skulle vara. Nu ser ni att det är mitt dem. De är spegel av varandra. Det är den som menar det. Men om vill ni vill göra det på eh, algebraiskt sätt så kan man göra så här. Där har vi penna. Penna ska jag ha. Ta Då tar vi en annan penna där. Så ta, jag skulle ta det här e, symmetrilinjen, x är lika med För jag, negativ 3 plus 1 dividerat med 2. Alltså summan av de två x-värdena dividerat med 2 därför är det mittemellan. E, i kapitel mittemellan. 3 formular också mitt punktsformel också. Det är sen. Det här är den nästan lika. Nej, inte nästan det är det. <laughs> Förlåt. Eh, nu har vi negativ 2 dividerat med 2 så får ni negativ 1. Så, så linjen är x är lika med negativ 1. Symmetrelinjen hela tiden x är lika med en konstant.